Hej och välkomna till en ny vlogg. Idag är det måndagen den 22 mars. Nådens år 2021. Det är jämngrått ute, cirka 4,5 grader varmt. Vinden verkar lagt sig, det blåste rätt ordentligt igår. Och vad jag ska hitta på idag, det är som vanligt, inte en jävla aning. Om vad fan man ska hitta på. En annan sak jag reflekterade över. Jag brukar alltid kolla på YouTube när jag sitter och käkar frukost. Det finns ju alltid något. Jag kollar ju väldigt mycket på bilar. Elbilar. Någon testar och provkör och tycker och tänker. Och en hel del om filmning och fotografering. Men ibland undrar om det blir för mycket YouTube. Jag har ju märkt det här nu sista tiden när jag har hållit mig mer hemma än vad jag kanske har gjort förut. Jag är ute och går och försöker att vara ute och gå, men jag har blivit mycket att sitta hemma. Jag har läst väldigt mycket också då. Men just YouTube känner jag väl nästan att det börjar bli lite väl mycket ibland. Det är ju så här i pandemin och tristessens tidevarv. Men jag reflekterar över något. Rätt märkligt, jag vet inte om det är märkligt eller om det är vanligt. Men jag såg det när jag öppnade YouTube då såg jag bara att det stod Welcome to my channel. Och sen hette tjejen, och hette väl Hailey Road Bieber, tror jag, om jag kommer ihåg rätt nu. Jag tänkte, jag gick in och tittade så här, ja, hon startade sin kanal för ungefär en vecka sedan och hon har 825 000 följare eller prenumeranter, och alla videor har visats mer än 1 miljon gånger, varav den näst senaste 8,5 miljoner visningar. Och då funderar man ju på, jaha, är det efternamnet som gör att alla jävla prenumererar och tittar på hennes vloggar? Jag tittar ju inte på någon, jag kommer inte göra det heller, va? Men jag kan tänka mig att Bieber, namnet Bieber, har nog hjälpt till en hel del. Jag har ingen aning om vem hon är. Jag kan ju misstänka att hon har en koppling då till den här sångaren. Heter han Justin Bieber? Som jag aldrig lyssnar på, egentligen inte har någon koll på. Men jag vet att det finns en spoling som heter, jag tror han heter Justin Bieber. Så jag misstänker att det är en koppling där, och då kan jag förstå att hon får alla de här prenumeranterna och visningarna. Men annars så känner jag väl att det kanske blir lite väl mycket tittande på tester av elbilar. Och det jag ser helst, det är ju när de kör Porsche Taycan eller Audi e-tron GT. Det är väl det som är mest intressant. Det är väl de mest intressanta bilarna nu faktiskt i mina ögon. Det ska bli kul att se när de börjar dyka upp lite om Lucid Air också då, som är en ganska intressant bil. Och sen har man ju lanserat i BMW i4 som är också intressant. Så det blir väl för mycket YouTube kanske. Men vad fan ska man göra? Vad har hänt sen sist? Och ja, fan inte mycket. Det är ju, som jag sagt tidigare, det är ju karbonpapper mellan dagarna. Det är det vanliga. Man går och handlar på tisdagar och ut och går lite grann. Brukar vi gå och fika en gång om dagen i varje fall. Äter för mycket semlor. Försöka lägga ner det. Nu är det snart påsk, så försvinner ju de, som tur är. Var till Skäris i lördags en sväng. Annars har det inte hänt så mycket. Men det får vi bli en lite längre promenad idag, tror jag. För igår var det knappt ingenting. Jag tror jag gick 3 kilometer någonting. Det är för lite. Känner jag. Jag vill och behöver gå längre sträckor.
Det är väl lite så här att när jag går ut så här, det tar emot som fan ibland. Liksom. Ibland tar det nästan emot att gå ner till centrum. Det är 600 meter om det ens är det. Nej, det är nog bara 500 meter. Men sen har jag gått så här. När jag kommer upp så här i några kilometer då, så känner jag väl lite så här. Man börjar vända hem och så börjar jag titta på vad fan kan jag ta en omväg för att få gå en bit till. Liksom. För då vill jag liksom inte sluta gå utan då bara rullar det på liksom. Och jag såg det på god kväll. Här om kvällen det var någon lirare i Umeå. Han går över 200 000 steg varje vecka. Det är bra jobbat. Och han var ingen jävla ungdom heller. Han var nog säkert ganska nära pensionsålder såg det ut att vara. Fullt så mycket, jag har ingen lust. Det känner jag inte att gå. Men jag tycker ändå om att gå där runt milen varje dag. Det är rätt skönt. Även om jag inte gör det på en smäll va, som en totalt. Jag tänker inte sitta inne. Jag tänker nog faktiskt gå ut och ta med mig och så här. Så får vi se vad det blir av den här dagen. Ja, hoppade på tricken helt spontant och befinner mig vid Slussen nu. Och jag tänkte jag ska gå en sväng och kolla hur det ser ut. Borde det mesta vara rivet av den gamla Slussen. Fan, ja. Så att då Gullbron står på. Och den här, den skulle hålla 100 år, sa de ju. Så den lär ju vara kvar ett tag till då. Ska vi gå och se hur mycket det finns kvar av grejerna. Det är inte mycket kvar nu, kan vi ju lugnt säga. Finns några fundament bara, annars är väl det mesta sönderhackat. Ska jag gå över på andra sidan också och se om man kan få några bra bilder. Hoppas det hörs vad jag säger, trots oljudet. Som sagt, ja, det är inte så mycket kvar av det gamla. Man börjar gjuta nya grejer också, såg jag. Ja, men nu ska jag ta och stoppa ner den här ryggen och gå över till Skeppsbobageri och käka någonting, tror hon är 11:30. Så en kaffe och en macka får det nog bli, tror jag. Sen får jag se vad jag hittar på. Jag ska nog gå och kika på Audin om den finns i showroomet. Ja, fick man i sig kaffe och en macka med något gott i. Jag vet inte fan vad det var. Picklad lök och rucola och dionsenap. Och det var väl egentligen en sån här jävla vegetarian eller veganmacka, men den var rätt god ändå. Man måste inte äta kött varje dag, även om jag gillar kött. Jag brukar ta laxmacka där, men nu har de börjat med så här jävla grovt bröd och tycker inte jag är så gott. Det blir torrt och stabbigt, nästan växer i käften. Nu ska jag nog faktiskt ta och knalla bort till Audis visningsrum och titta om de har någon GT stå kvar där. Så man kan glutta lite på, kanske provsitta. Yeah.
Hoppas på att den är fulladdad och kanske bara köra rakt genom fönstret. Nej, det är dumt. Men. Djur och jackpot går ju inte från sitt skit, så det blir ingen Audi GT. Än på ett bra tag. Får testa nästa fredag igen. Fast jag vet inte fan. Porsche Taycan, sån här bakhjulsdrivna, den lockar nästan mer. Och den, jag får mig att titta på byggnaden med adaptiv luftfjädring, adaptiv farthållare, bakhjulsstyrning, de här tjockare glasen och sen vit. Tror faktiskt jag kom undan med 1,2 eller om det är 1,1 som man då inte har med. Men det är som den lockar fan med mer nästan. Nu tycker jag Audi är snyggare, men Porsche är Porsche. Går inte att komma ifrån. Men stoppa ner kameran, jag ska inte babbla så mycket och försöka inte göra så jävla lång. Förra vloggen var nog kanske längsta lag. Men det är väl sådär naturligt att börja gå. Kondition som en död häst har man också. Ungefär lika vig som ett kassaskåp med. Men vi syns nog borta va, och det är visningsrum, tror jag. Ja, jag sitter på Norrmalmstorg, heter väl det här om jag inte minns fel. Jag har både vill framför mig. Ja, vad ena glutta på den där jävla Audin, men... glömde totalt bort att filma. Jag var för upptagen med att titta på bilen och snacka med de som jobbar där inne. Som har väl snart börjat bli tjenis med nästa år. Men som sagt, de hade två RS, stod där, den ena var vi fullsmäckad med alla god saker. 1,9 miljoner, nästan 2. Det är lite mycket. Och jävligt snygg lack på faktiskt. Så fan. Euro jackpot, släpp och få med pengar. Så jag kan köpa en K med 400 volt, 32 ampere. Så har 22 kilowatt sladdar i varje fall. Ja, drömmar får man ju alltid göra. Men nu vet jag inte, ska jag försöka hitta någonstans och ta en kaffe till. Jag vet inte vad jag ska gå in på. Sturegallerian kanske, se om jag går och får en kopp kaffe någonstans. Jag vet inte hur mycket som är öppet där inne längre. Men jag går dit och kollar. Får vi se vad det blir. Ja, det får bli en fika på, jag tror jag heter Paulas eller någonting sånt där. I Östermalmshallen. Länge sedan var här, jag bara pipit igenom det någon gång i somras. Men det ser väl ut lite som de har gjort förut. Jag vet inte vad de håller på med, nästan 2 år. Men de renoverar det här. Men lite färg och kanske lite annat. Men nu ska jag koncentrera mig på kaffet och croissanten. Det är så lite kaffe och tankat av lite vätska. Och klockan är 1:15, så jag ska nog ta och slänga mig på trycken och åka hem.
innan det blir för mycket folk på den. Jag går just nu på Riddargatan. Funderade på om man skulle gå in på Nordiska galleriet, men svimmar man väl när man ser prislapparna, så det får vara. Visst tänker jag. Det är inte gratis möbler där direkt. Det är väl som att gå på dis ungefär. Försvinner en årslön i ett nafs. Men det är som det med det. Bara fan solen tittar fram dit också. Det kan ju vara rätt skönt. Jag skulle titta om det hänger något nytt på Mels, men det tror jag inte det gör. Sturekatten har inte varit inne på 100 år. Det brukar vara så jävla mycket folk där jämt. Ja, skitsamma, då stoppar jag den här kameran och slänger mig på tricken. Syns vi hemma. Ja, då är man hemma igen. Nu har det ju blivit riktigt fint. Vi hade varit ganska varmt och skönt nu också. Och så är det 8 grader ute. Det var lite folk på tricken både in och ut. Eller både in och hem. Och det var faktiskt väldigt lite folk inne på stan. Lite folk i Östermalmshallen. Klart, jag hade väl då kanske lyckas ta mig dit när lunch rusningen är över. Men generellt var det väldigt lite folk faktiskt. Och det är ju rätt skönt. Nu vet jag väl inte om jag kommer fara in till stan så där särskilt ofta, men det kan väl bli några svängar till. Som ni ser, slussen finns inte mycket kvar av gamla. Egentligen skulle jag ju vilja komma ut på T-banebron där och filma ifrån, men det är väl lite svårt. Men det är som sagt, det är väl med grusögar och som jag nog har sagt, lite fundament finns väl kvar utav det här gamla slussen, men annars är det ju borta. Lite tråkigt, jag måste säga, saknar gamla slussen, det gör jag. Jag var ganska tacksamt att fota där och ja. Men vi får väl se hur det ser ut här om några år när det är färdigt allting. Det är ju lite spännande det också. Det kommer inte hända så mycket mer idag, så att jag avslutar den här så kallade vloggen här och nu. Så får ni ha det bra till nästa gång. Adjö!